Du kan aldrig sudda bort att John var min son. Jag var ändå en del av hans liv och han är den största delen av mitt liv. Det tog han sina första simtag. Så det var här han lärde sig simma och allt. Så här satt vi och fiskade och allt typa. 25 januari 81 var han född. Nu skulle han vara, vad blir det? Han är 33, han skulle vara 34 år. Så det är fan, det är starka grejer. Här vid den idylliska Ingeltorpssjön norr om Kungälv hittades 14-årige John Rån död tidigt igår morse. Egentligen allt började på skolgården. Han blev mobbad när han kom till högstadiet, så någon pinade honom fram med hela året. Så han kom hem ibland utan väska och trasiga kläder och röd i ansiktet. Och då de jagade honom förmodligen hem, 8-10 stycken. De lovade till och med det, under det här sista året han levde, att vi ska skjuta det, vi ska döda det, vi ska mörda det. Han var 1,80 lång, 1,81 lång och full med muskler. Och man kan påstå att han var den bästa då i Sverige i kanot. Tränade nästan dagligen och växte. Han var jäkla tuff. Då ställde han sig ibland och sa, fuck off. Du kan jäklas med någon som är lika stor som dig. Man trodde ändå han fixade det till slut. Det är de sista dagarna på sommarlovet. John har bestämt sig för att tillsammans med en kompis tälta vid Ingetorpssjön. Hans mamma, Marie, ringer till pappan och berättar om sonens planer. John, han ska tälta och så bara fuck off. Han ska fasen inte tälta, det kan du bara glömma. Och så ringde jag igen och så ringde jag, men du vet, men vadå? Så hade jag inte tid i Indien att prata, men okej, okay, men vem åker han med? Ja, med grannen. Och tänkte jag, okej. Okay. Så jag har inte sett honom just den sista dagen innan han kom och hälsade på. Ja, jag tror det var mer för sig. Har du några pengar eller något? De skulle käka glass. Han kom med sina polare från de stora höga. Så det var 2-3 stycken. Och så köpte han ny den här skinnjacka. Han hade på sig trots att det var fasen 30 grader varmt. Men ändå ska han ha det här som Iron Maiden hade. Så. Men att det kusliga som är, så jag pratar med killarna på jobbet, fan jag åker dit. Och så vi sitter vid 12 eller något, jag åker fasen med dit och så ska jag kolla vad de är. De har säkert brudar eller bla bla bla, jag ska kolla vad är det. Och sen när jag är på väg hem, upp för backen, så kom det bara så här. Tony, du kan fasen inte åka dit. Tänk om du är där och han hittar dig, du blir upptäckt. Tänk om din son upptäcker att farsan går och spionerar på honom, snokar efter honom. Så precis när han kommer upp så händerna ju det bara så åkte jag hem. När det börjat skymma kommer 4 unga pojkar som kallar sig för skinheads till tältplatsen. De är aggressiva och vill tvinga John att säga att han älskar nazister, men han vägrar. De sparkar och slår honom och säger att de ska fortsätta tills han säger det de vill. Misshandeln pågår i flera timmar. Till slut kastar de honom i vattnet. John är omtöcknad men lyckas simma ut några meter i sjön. Då tvingar de Johns kamrat att ropa att han måste komma tillbaka eftersom de annars kommer slå ihjäl kamraten. John simmar tillbaka. Några timmar senare vaknar Tony av att pappan till Johns kamrat knackar på dörren. Klockan var 2:30 på morgonen. Är John hemma? Ja, så när var då? John, han tältade med din son. Nej, han är hemma. John fick stryk och bla bla bla. Hamnade i vattnet och sådär. Ja, direkt in i bilen och... Jag sprang runt och skrek och så tog jag Jons. Han hade en liten sån här kanintax. Så sprang vi runt och letade efter honom. Jons föräldrar letar febrilt efter honom, men utan resultat.
Johns mamma ringer polisen som åker till Ingetorpssjön. Någon timme senare hittar de John. Han som hittade John, han bara tog på sig och så tittade han i vattnet och han ligger där. Någonstans där är det med. Låg John. Så jag kan tänka mig, de jävla, de gömde sig, de här buskarna, de är kvar. Så de må ligga där bakom, är du med? Det har simmat tillbaka. Det är det som jag försöker förmå att människor är inte sådana jävla svin, är du med? Så man hittar lite snällare vinklar. Vi drar där. Killar mördade. Han såg för jävligt ut. Han var helt söndermalen. Hela kroppen helt söndersparkad. Så hon som obducerade John, jag träffade henne på rättegången. Hon trodde när hon såg John ligga där på det här britsen, vad det heter. Så hon trodde att han blev överkört av tåg. Så vi lyfte honom. Så var det en stort jäkla här, stort hål. Så de måste sparka sig in i huvudet. Så det här vätska som håller hjärnan, så det här, så den har han ut. Så, det, så han skulle dö vilken fall. Han drunknar, men han skulle dö ändå. Så de måste sparka sig in i hans huvud. Fan, de tvingar honom att säga du älskar Hitler och nazister. Men han bara bet ihop och så ingenting. De kan inte gömma sig bakom någon ny nazism eller nazism eller något. Det är fuck jävla mördare, that's it. De fyra gärningsmännen åtalades och dömdes. Två av dem för mord, en av dem för grov misshandel och den fjärde för att han inte hade kallat på hjälp. Fan, de började riva ner och förstöra och kasta sten på huset och allt. De kastade såna här jädra stenar. Så jag var precis i förrådet utanför, det smalt som fasen. Och så missade de med 5 centimeter. Hade de smalt i fönstret så det exploderade nästan. Så det kunde ha hänt. Ja, då sa till Marie, vi drar. Först och främst det tog 2 år att sätta upp gravstenen. Så köpte jag en norsk granitsten som väger, jag tror 500 kilo något. För att det ska vara svårt, jag visste, kände nästan på mig. Det ska bli svårt att jävlas med den. Det var protester vänster och höger. Då stod det, nu står det på graven, Jan sveg inte. Det kostar honom livet. Och sen skrev jag längst ner, står det, John blev mördad av nazister. Och så började de jävlarna protestera. Och då har de förmodligen, när de välte graven, så har de använt någon bil eller traktor för att kunna välta det. Där ligger bara aska. Och hans telefonsvarare. Jag öppnade den lilla. Kastade in det, så ringde jag ett par veckor efteråt. Men han är här inne. Det som skrämmer oss mest när de är bara 15, 16, 17, 18 år och så går de och mördar med glädje. De känner inte en smärta. Jävla mördare. Så är det. Så enkelt är det. Ja, John, han blir brutalt ihjälsparkad av nynazister. Trots att man dömer de här gärningsmännen, klarar upp brottet, så fortsätter trakasserierna mot familjen. Graven skändas och så. Hur ska man förstå det? Ja, det går ju naturligtvis inte att begripa, men om man håller på med sånt här som jag har gjort hela mitt liv, då är det en poäng i att hålla undan just den typen av personligt engagemang, för att det påverkar din
känsla för själva ärendet. Men det är ofrånkomligt att vissa saker, vissa ärenden går inte att hålla ifrån sig. Det här är ett sånt. Mm. Här mördas en ung människa under närmast tortyrliknande omständigheter och på ett mycket grymt sätt. Och det pågår i en halvtimme ungefär. Va? Och när de är klara med den biten så åker de hem dit de bor och lägger sig och sova. De är unga och det är rädda. De hade de varit vuxna så hade de fått livstidsfängelse. Åtminstone 3 av dem. Den som får mest nu, han var för övrigt en av dem som var med och grundade Ariska brödraskapet. Han får 8 år. Kommer ut efter drygt 5. Så att... Ja, men det är inte så att man ska tappa hoppet på tron på mänskligheten, för att det finns anledning att hålla fast vid det. Men i vissa lägen och när något sånt här händer så är det ju ganska lätt att tappa tron på enskilda individer. Va? Mm. Och alla de här 4 är väl kvalificerade för det. Under de närmaste 5 åren då, så kommer man att skända hans grav i upprepade tillfällen, och det är ju säkert andra. Än de här 4 inblandade som sköter den biten. Ja. Och varför då? Därför att det blir en politisk symbolisk gärning. Det är någon slags nazistisk manifestation. Han, Ron får ju så småningom Stig Dagerman-priset då. Postumt, ja, just det. Och de här gökarna har väl inte en aning om vem Stig Dagerman var, va? Men de förstår ju att det är inte en man som är på deras sida, och så har de Ron. Och vad får han priset för, John Ron? Ja, därför att han har ställt upp dem i fara för eget liv. Och tyvärr så blir det ju så illa att han förlorar det. Mm. När han simmar tillbaka kampen, där, när kompisen ja, är illa precis, ute. Ja. Men det var ju inte första gången han hade tagit ställning mot det här. Han hade ju den historiken med sig. Han är ju väl känd av de här gökarna när de ger sig på honom. Så John blir en symbol för kampen mot nazismen? Ja, ungefär då. Så, ja. Och det här är ju en enastående jävla kreatur, de här gärningsmännen. Och det är bara att beklaga att de var så unga. De hade med fördel kunnat få sitta där fortfarande. Mm. Det är en mycket sorgsam historia. Mm.